Men det är som de har blivit om. Men jag sa att du ville bara filma lite. Mm, vet du. Det var ont mot oss. Led och chefen är i nio och alla. Det ska filma barn när vi spelar. Det är det. Det sa jag till dem. Ja. Nu fick hon ont i öronen där. Hon är där uppe. Det är nog mer behagligt. Jag ska hälsa er hjärtligt välkomna till den här filmen om när Reagan kom till Skandinavien. Och, vänta. Vi får släppa förbi dem, va? Ja, det gör vi. Så, nu kom de förbi där. Och då var det så där att jag spelar ju 70 som barn. Jag spelar ju dragspel redan som 8-9-åring. Och så Pepsan kom med Reagan, så sa han, hör du inte att det är likadant? Och så det där klippet. Det är ju samma som 70-sen. Så vi spelar 2 70-sar för er. Och sen spelar vi hög standard. Och de här 70-sarna, de känner ni igen. Då får man gärna sjunga. Vad var det? Jag blev skrämd där. Då får man gärna sjunga med i refrängerna om man vill. Så ni blir varma och goa innan filmen. Okej, då ska jag hänga på med det där jäkla spektaklet. Thank you.
och Skånepoesin. När ändå sjunger den kära Skånefin. Jo, ser ändå ren och vit som en alet socker vit. Och så vit som äslösar och vrin. Våran sandstrand, den är ren och vit. Vi har stora, stora vida sving. Själva slätten är ju vit. Och så över tittar vi. Ett liv, ett liv vi kan lin. Har egna skånska senapskorn. Och vi har vårt eget Ljungbyhorn. Vi vill öppna vi ops. Egen prima skånska lops. Och kor med stora buffelhorn. Vi har eget Skåne brännevin. Kvaliteten är så jäkla fin. Att man kan bli så sned. Att man överallt kan se. En liten, liten vika min. Som är jord och är fri.
lilla hotis. Där kan vi också sjunga med. Det var lite pepsi detta, var det inte det? Det är därför vi gör det. Thank you.
väntade på myten och vårt rika västerland. Känner du dig trygg och mätt, min vän? Eller gnager tvivlet som en dålig tand? Känner du dig lurad på något sätt? Högstandard. Vad fan är högstandard? Skickat utomlands. Livsmedelsmaffian har glada dagar. Här proppar oss med alla gifter som de har till hands. Och lever gott på våra stina magar. Högstandard. Fan högstandard. Högstandard. Ändå mår du som en skit. Som en skit. Tugga och tugga och smälla dig ner. Så högstandard. Högstandard. Vad fan är högstandard? Högstandard. Nu ska jag smaska i. Så jag ska jobba just precis för dig. Precis för dig. Så dina små kommer stöma. Att bli många fler. Ha-da-da-da. Bli många fler. Ha-da-da. Det går bra att nynna med, det är ganska enkelt, det blir grekiskt. Kom igen! Och så tar vi det en gång till, säkerhetsbull. Yes! Anders, ni är med killarna i bandet.